Ja, Seb, pressspelet sitter där det ska. Ja, det säger jag, orkar springa än fast man har blivit 32. Du spelar ju inte så med länge, men berätta lite grann om känslan här, Ola, i mål. Nej, fantastiskt såklart. Jag menar just i den här matchen. Och vi fick slita hårt på slutet. Vi gör en väldigt bra match, men man såklart blir lite trötta mot slutet. Och vårt sätt att spela fotboll tar mer än deras. Och även om de inte skapar några jätteklara lägen mot slutet, så kände man väl att de hade lite greppet om matchen och vi jobbar hårt. Men man ville ju jobba hårt och lägga ner det där slitet, så ibland betalar det sig, och idag gjorde det. Det såg ut som granen skrek på dig när du sprang upp och pressade. Han ville att han skulle stanna, eller? Ja, det är möjligt. Jag tror säkert de flesta skrek på mig, vad fan håller du på med? Men ibland betalar det sig. Du, hur ser du på gruppläget nu då? Nu leder ni. Ja, det är intressant såklart. Det var säkert inte många som hade tippat att vi skulle vara här efter 6 omgångar. Och, kul, men som sagt 6 av 10, så att det spelar inte så stor roll ifall man inte fullföljer jobbet. Nej.